4.4 är också ett grepp reverserat. Detta är, vi strävar efter att få tag i främre armen men misslyckas och få tag i bakre andra armen och måste då kliva in och är på insidan om den andra arm. Steget här blir lite speciellt för här måste jag följa upp och falla in mot motståndaren.